Ännu en allsvensk premiär, den 15 i ordningen. Är det någon annan du minns speciellt mycket? Nej, det, jag har inte tänkt på det faktiskt. Premiären här kanske på Gamla Ullevi. Vi vann 6-0 mot Djurgården. Den var fin. Det är speciellt annars att spela en första match så. Ja, det är det. Det är ju på, nu har vi ju spelat träningsmatcher och så det är inte samma, riktigt samma nerv idag, men nu börjar säsongen och det är lite som kalva på grönbete. Ni har släppt upp träningen ganska mycket sista tiden. Känns det som att nu är vi där? Ja, nu är sista finslipningen här och så vi ska vara där på söndag.